Fast i ägarna för det blir en till hål och så här ett bajspack att man tar det hemma lite. Det kan de ju ha, inte får de göra det. Det är någon som har varit på sändan. Du vet, jag har inte haft tidningar på 10 år, så jag kan väl inte veta. Det är du som ska... Nurmi ringde just. Du visste inte han vem det var. Du kunde inte han säga något. Och Montonen ringde, vet du vad. Vad var det för här? Han har ingen paika nog att tillgänga. Nej, titta samtidigt om vi har någon bakiska, lite smalt till här och där. Så sänk hela baken i bokasiskan på den tiden. Jag tyckte att det var gas, men det smalt till. Kommer du ihåg Ali? Smalt det riktigt? Jo, riktigt, för att du en bomb. Kommer du ihåg Ali på Brändebro? Siinä olen pohdittu, se oli kuin 3 år. Men en bit kör på palvonsa. Det är ju rossa, det är samma. Och de har motor varm hela tiden. Bilen går nästan. Niin, det var på ena sidan något som har brakat. Det brakade på samma gång 2 i alla fall. Ja, det rupes heti kuulostaa. Ai joo. Ei voi kirjoittanut laskua. Se on hyvä. Two bets from Blood Jack. Onko se kuin Blood Jack? Blood Jack. Sano päivä. Tämä on käynyt Ranskassa aikanaan. Nyt nykyään katsoo olla se EU-passi tuossa. Koiriväkin. Mistä hän on käynyt? Oliko Ali se mukana? Se voidaan Epan kanssa ensikäisenä asuntoautolla tulla. Ja Ali se tulee. Ja koira. Ja koira. Se on nyt Tervia Deckless. Niin se on kuitenkin kaikki spiia. Hei, Kusa, oliko sun yhdellä veljellä matka-auto? Hei! Ja Koskisen Antti yhdellä veljellä on matka-auto. Onko? Oh.